Klar till dörren? Ja. Bra. Okej, då har vi en avslutad match. Och vi börjar med att lämna ordet till Båtelagstränaren Andreas Alm. Varsågod. Tack. Ja. Snacka om dålig analys det här blir utifrån. Man är jävligt glad efter man har vunnit. Jag har varit ute och spelat lite och haft 1-0 nu några matcher i rad. Och det är förstås fantastiskt att kunna vinna här. Vi vet att det alltid är tufft. Jag tycker vi gör en bra match. Utifrån att vi släpper inte till så himla mycket. Vi vet att de har egentligen 4 eller 5 bra forwards. Vi har ett passningsspel som i andra halvlek framförallt ger oss lite andrum och dessutom bygger ett anfallsspel. Det finns tendenser i vårt spel som inte har funnits riktigt tidigare, så att det är bra. Sen blir det en match efter målet som en straff som man alltid kan diskutera, och sen blir det många situationer med frisparkar och sånt, så att det blir domslut som jag säkert om jag hade varit i motståndartränare hade tyckt att var upprörande. Så att så är det ibland. Man har sådana matcher, och idag så var det vi som till slut fick seger med oss. Så att vi är väldigt glada över att ha 3 poäng här. Tack. Tack Andreas. Pizzar, varsågod. Ja, och det börjar med fotbollsmässigt, även om jag tror inte ni kommer ställa frågor kring det, så ska vi ändå göra så här. Jag är nöjd med vår första halvlek. Jag tycker att vi i det fysiska spelet klarar av att vinna en hel del andra bollar, stänga av AIKs möjligheter till bra anfallsspel, och istället får många bra situationer i matchen med rättvända spelare mot deras backlinje. Det som Andreas säger, vi kommer inte riktigt i avslutet än Backman och Per Karlssons hastighet och vår egen oförmåga då att i de avgörande momenten göra rätt saker och ta den tiden som egentligen finns klarar vi inte av, utan de hinner ofta blockera eller det blir lite dåliga vinklar eller någon annan spelare emellan. Men spelmässigt bra. Andra halvlek får vi större problem med deras passningsspel. Vi får större problem att etablera eget anfallsspel. Och det var väl en tydlig bild, och vi ville göra lite förändringar där för att kunna få längre anfall med Eken och Pode in på toppen. Det var väl inte så att vi kan säga att vi lyckades 100% med det, men det var en ambition när vi gjorde de växlingarna i spelet. Så att där någonstans tycker jag att som helhet så är det en godkänd insats från vår sida, men en väldigt bitter förlust från oss. Tack Peter. Frågor? Bengt? Det är en attityduppfattning om straffen. Jag avvaktar. Du vill se det. DVD. Har någon annan fråga? Hur blir det med Ertan och Kivébe i fortsättningen? Det är sista matchen, sa du. Vi får se, vi får prata med Thomas Andersson, för han har bättre koll på det än vad jag har. Är det något beslut taget? Nej, jag tror inte det. Jag vet faktiskt inte. Får höra sen. Men de andra som vet. Okej. Okay. Om det har hänt någonting idag. Jag tyckte du var engagerad för sig. Ja, men han gör väl det bra, tycker jag. Många delar som är, där han är stark i det rättfända spelet, timingmässigt med att vinna boll med huvudspel, med fötter och sådär. Sen fanns det vissa situationer när det gäller positionsspel och när det gäller tempo som man behöver akklimatisera sig till. Men det var väl en lovande debut, tycker jag. Fler frågor? Om inte så tackar jag Andreas och Peter. Tack så mycket.